en person här som har varit på flykt ifrån Sverige 20-30 år men som aldrig kommer härifrån riktigt ändå. Nämligen Sven Stolpe. Ja, välkommen hit Sven. Har du lust att ge några synpunkter på Sverige och framtiden, framförallt kanske kulturellt hänseende? Jo, ska jag göra. Jag ska tala om för dig att jag ser framför mig den idealiska bilden av den sinnesliga anstalt. Som de intellektuella nedrustarna och andliga destruktörerna förvandlat det här så kallade välfärdssamhället till. Idag talas om minoriteter som lider av tal- och skriv- och lässvårigheter. Men jag lovar vid sekelskiftet så lider ingen av dessa handikapp. För det finns inte bruk för slika färdigheter. Jag ser framför mig ett dräglande, livlöst, gloende, knapptryckande folkhem. Det robotiserade idiotsamhället fullt utvecklat. Ingen kommer att hålla i penna längre. Munnen tar för en liten skara, försumbar skala förkalkade fossiler på gravens rand. Som delar av något så urbota musealt som kultur. Nej, gus i förbarm och så hatar jag Olof Palme. Men han har väl inte med det här att göra? Olof Palme är roten till allt ont i det här landet. Ja, tack så mycket Sven. Hörde du inte vad jag sa? Jag avskyr Olof Palme det här landet. Det blir en stinkande kloak. Som person ska man naturligtvis bara skära i strimlor och bära på dasslok ut i djungeln. Ja, tack, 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 tack Sven. Tack, tack, tack. Det räcker.